Tärningar började ju jävligt bra för mig, kan jag säga. Jag satte mig ner för att börja filma. Ja, då blev jag sketanödig. Och när jag är färdig med det, sätter mig för att börja spela in. Ja, då inser jag att jag glömt att ladda kamerabatteriet. Hur som haver, nu är vi här. Tjolat och fladdring på mina godingar. Och välkomna tillbaka till kanalen. Välkommen till kanalen om du inte varit här sedan gammalt. Och är du ny så vet du var prenumerationsknapp och allting sånt sitter, va? Och så kan ni följa mig på Instagram. Hä? Kanon! Och så blev jag som vanligt sketglad med att tummen upp är blå istället för grå. Nu kör vi dagens video. Och idag ska vi som sagt prata om de 7 sätten att fly ifrån Nordkorea. Men som jag sagt i tidigare videos när jag pratat om det här, så kommer jag inte sätta annonser på den här videon. För jag vill som sagt inte profitera på en story som egentligen inte är min att berätta. Men jag tar den här på svenska, för att vad jag vet så finns det ingen svensk video som pratar om just det här. Vad jag har hittat i alla fall. Men jag kommer länka en kanal i beskrivningen. På en tjej som heter Johnny Park, som är en flykting från Nordkorea, som berättar bland annat om det här och väldigt mycket mer. Hon dedikerar hela sin kanal till att prata om problematiken med Nordkorea och hit och dit, va? Och jag har skrivit ner allt det här nu innantill, så jag kommer läsa innantill så att ingenting blir fel sagt eller att jag kommer glömma bort någonting. Okej, så ni får stå ut med det. Nummer 1. DMZ, eller DMZ, alltså gränsen mellan Syd- och Nordkorea. Att ens ta sig dit är nästan till omöjligt, då det krävs resetillstånd att åka till olika delar i landet. De får alltså inte ens resa fritt inom landet. DMZ är också den mest militärt bevakade gränsen i hela världen, med 2 miljoner soldater på vardera sida. Samt elektriska stängsel och massvis med landminor. Så blir du inte dödad av en landmina eller av elstötar från stängslarna, så är det högst troligt att du blir skjuten till döds. Så de enda som lyckats fly denna vägen är soldaterna själva, som är där för att vakta gränsen. 2. Via båt till Sydkorea. För i Sydkorea betraktas nordkoreaner som en del av folket och har automatiskt medborgarskap och tas emot med öppna armar. Men här finns risken att du blir tagen av flottan som vaktar havet in till Nordkorea då. Så många väljer att ro längre ut från land för att undvika militären. De tar alltså en rejäl omväg för att hålla sig så långt ifrån landsgränsen som möjligt. Och ni hörde rätt. Jag sa ro. För som jag nämnde i förra videon, så är Nordkorea ett väldigt fattigt land. Så lyckas du få tag i en båt, så är det en liten eka som du får fly i. Så eftersom du sitter i en liten eka mitt ute på havet utan navigationsutrustning, så finns även risken att du hamnar fel, då du inte har något som talar om för dig att du är på väg i rätt riktning. Så risken finns att du hamnar i Kina, som är precis lika illa som att hamna tillbaka till Nordkorea. Men vi kommer dit. Dessutom finns risken att du inte överlever stormarna på havet. 3. Fly över gränsen till Kina. Den är inte alls lika bevakad som DMZ, men ändå bevakad och riskfylld. Den gränsen består av en flod man måste korsa, och militärerna skjuter för att döda om du blir upptäckt med att fly. Så det är inte ovanligt att det kommer flytande döda kroppar längs floden. Sen minns ni det jag sa i föregående punkt, va? Att det är minst lika illa att hamna i Kina. Kina är nämligen allierade med Nordkorea och betraktar nordkoreaner som illegala invandrare. Så blir du tagen i Kina, skickas du tillbaka till Nordkorea, där du antingen blir publikt avrättad eller hamnar i koncentrationsläger, där du får ruttna bort och högst troligt dö av svält. Lyckas du gömma dig för polisen och militären i Kina, så är du ändå i stor risk, då många nordkoreanska flyktingar blir offer för trafficking och säljs. Män blir sålda som slavar och kvinnor blir ofta tvingade till prostitution. Eller om de har tur blir de sålda som fruar till en man. Vilket många nordkoreanska kvinnor är tacksamma för, då de får tak över huvudet och mat på bordet, vilket är en stor uppgradering från livet de hade i Nordkorea. 4. Ta sig till övriga länder i sydöstra Asien via Kina. En del av dessa länder har flyktingstatus på nordkoreaner och skickar dem till Sydkorea. Problemet här är ju att som nordkorean har du inga papper eller dokument som bevisar att du är ifrån Nordkorea. Varför skulle du ha det när ingen får lämna landet? Så pass är ingen vanlig medborgare som har. Så då blir du deporterad dit de tror att du är ifrån. Vilket många gånger är Kina, då det finns många flyktingar från Kina som påstår sig vara från Nordkorea, för att inte bli tillbakaskickade till Kina utan till Sydkorea. Vilket slutar med att du därifrån blir deporterad tillbaka till Nordkorea. Kina är ju också fattigt på många ställen, och de vet om att nordkoreaner får större sympati och ofta blir skickade till Sydkorea. Därför är det många kinesiska flyktingar som utger sig för att vara nordkoreaner. Thailand är det säkraste alternativet. Du kan även bli deporterad därifrån, men du blir då inte deporterad till Nordkorea utan till Sydkorea, där du är säker och får stanna. Men för att ta sig till Thailand måste du förutom att korsa Kina även korsa Laos, som är precis lika fientliga mot nordkoreaner som Kina är. 5. Via Gobiöknen till Mongoliet.
Detta är en mycket kortare väg än den till Thailand, men väldigt tuff. Väldigt tuffa väderförhållanden med extremt växlande temperatur samt mycket vilda farliga djur. Men Mongoliet är också vänligt inställda till nordkoreaner och skickar dem till Sydkorea där de är i säkerhet, precis som Thailand. 6. Via arbetsläger. Utvalda medborgare som har lojalitetsstatus kan ansöka om att få bli skickade på arbetsläger utomlands. Ja, Nordkorea har arbetsläger i flera länder såsom Kina, Ryssland, Polen, Algeriet, Vietnam med flera. Ryssland har den största nordkoreanska arbetskraften. Arbetslägren har usla förhållanden, långa arbetsdagar, väldigt lite mat och löjligt dåligt betalt. Och arbetskontrakten ligger ofta på 10 år. Men ändå är dessa arbetspositioner väldigt eftertraktade då levnadsförhållandet trots allt ändå är bättre än hemma. Samt att det är mycket lättare att fly från arbetslägren än vad det är att fly från själva landet. Men för att få möjligheten att bli skickad på dessa läger så krävs det som sagt att du har bevisad hög lojalitet mot regimen samt att du måste vara gift med barn. Varför då? Jo, för som jag nämnde i tidigare video så blir hela familjen straffad om du gör något olagligt, även att fly. Så blir hela din familj bestraffad tre generationer bakåt. Detta gör att inte många är villiga att fly, för det resulterar i att din familj kommer bli fängslade och många gånger torterade. 7. Nordkoreas elit. Det vill säga de medborgare med privilegier. Att dessa flyr är högst ovanligt då de har så hög status i landet och många fördelar. Men på grund av att många av dessa har medlemmar i familjen som jobbar utomlands och får ta del av vad världen utanför har att erbjuda, såsom media, politisk frihet etc., så är det en del som lockas av det och vill fly på grund av det. Och det är lättast för dem att fly då de har pengar att muta exempelvis vakterna med gränsen. Pengar att betala och resa med så de slipper vandra etc. Men även där måste de som reser utomlands i jobb lämna familjerna hemma som gisslan ifall de skulle få för sig att fly. Och samma regler gäller ju även för dem, att om de flyr så blir även deras familjer straffade. Även om de är eliten. Och till sist, även om du lyckas fly till säkerhet så är du aldrig säker. Då Nordkorea alltid kommer försöka jaga upp dig. Särskilt om du är offentlig och talar kritiskt öppet om Nordkorea. Om Nordkorea hittar dig så har de lönnmördare som de skickar ut. Det är bara att ni frågar Kim Jong-uns bror. Ja just det går inte, för han är död. På grund av detta beundrar jag stort bland annat Jommy Park, den nordkoreanska flyktingen som dedikerar sin YouTube-kanal åt att upplysa världen om Nordkorea. Detta riskerar hon sitt liv för. Så jag länkar hennes kanal här nere, återigen, och jag uppmanar er att följa henne och lyssna på vad hon har att säga. För hon berättar om väldigt, väldigt många fler. Hon har så många videos på sin kanal och hon upplyser om problemet med Nordkorea. Vi ska inte snacka om deras så kallade hälso- och sjukvård och deras så kallade skola. Jaja. Så det var det jag hade för denna video som sagt var. Men jag uppmuntrar er verkligen en tredje gång. Klicka på länken i beskrivningen, kolla på hennes videos. Ja, de är på engelska. Hyfsat bra engelska, även med koreansk dialekt. Så förstår man vad hon säger om man inte har problem med det engelska språket. För det här är någonting som jag tycker alla bör känna till. En väldigt viktig allmänbildning i min bok. Och det är väldigt många som kommenterar under första videon jag gjorde att det är så himla sjukt att inte andra länder gör ditten och datten. Och jag håller med. Men problemet är ju som sagt att Nordkorea är ju typ världens största militärmakt. Och har kärnvapen som skulle kunna utplåna halva jorden, så skulle någon av de andra länderna ingripa, exempelvis USA, skulle det utbryta tredje världskrig som skulle utplåna halva jorden i princip. Så väldigt många onödiga liv skulle spillas. Så där har väl inte riktigt någon som vill ta tag i saken och göra någonting, för då blir det den personen eller det landet som blir skyldig till ett tredje världskrig helt enkelt. Så med tanke på det jag läste upp, skillnaden, den gigantiska skillnaden mellan sydkoreanska gränsen och Kina-gränsen. Anledningen till att sydkoreanska gränsen är så jävla högt bevakad är ju just på grund av att Nordkorea vet ju om att de flyktingar som kommer till Sydkorea får automatiskt medborgarskap, blir trygga och får stanna där. Medan Kina har en allians med Nordkorea. Så de vet att alla som lyckas fly dit, väldigt många åker fast och blir tillbakaskickade till Nordkorea. Därav är inte den gränsen lika högt bevakad som den sydkoreanska gränsen. Så ni fattar att de har gjort det nästan till i princip omöjligt att fly därifrån. Men det finns ju några få lyckliga jäklar som lyckas med detta. Och några har tagit modet till sig, som exempelvis Jommy Park, att upplysa världen om vad som faktiskt försiggår i Nordkorea. Vilket som sagt är väldigt beundransvärt. Men det var som sagt allt för denna videon. Tack som fasen för att titta, så hörs vi och syns vi i nästa video. Adjö!
Bye bye!